Välkomna tillbaka till en rubrik på kanalen. Som ni ser i titeln så är det en pack opening, men det har hänt lite strul som jag ska gå igenom alldeles strax. Mitt mål med 50 000 subs är så sjukt, sjukt nära. Vi är bara 1400 subs ifrån och vi har till 1 januari på oss att nå det här. Men nå det så snabbt som möjligt, så snabbare kommer ni få en giveaway. Så prenumerera på kanalen om ni inte har gjort det. Gå även in och kolla på min andra kanal och prenumerera där också om ni tycker om Fortnite. För det är liksom Fortnite jag lägger upp just nu, vilket är sjukt, sjukt nice. Lämna en like på den här videon om ni tycker om pack openings, för jag tycker om pack openings. Smash ni like-knappen på den här videon, så kanske det blir en fet pack opening under Team of the Year. Vi får även inte glömma bort att jag streamar varje dag fram till julafton. Runt 15.00 brukar det vara varje dag. Inte en spikad tid, men det är ungefär då jag siktar på att köra 15.00 till 16.00 ungefär. Idag när ni ser det här, det är alltså onsdag idag. Ja, jag hoppas det. Ja, det är exakt, det är onsdag idag. Och jag tänkte rensa på hela min klubb, så ni ska få vara med mig och rensa på hela klubben. Det har jag redan gjort, men imorgon torsdag får ni hänga med in i streamen och se vad vi gör. Jag kanske möter er, jag kanske hjälper er att bygga lag. Jag kanske typ spelar med mitt sjuka lag, jag vet inte. Men packöppningen var det. Det här spelades in i lördags och nu är det onsdag alltså. Då var det lightning rounds, det var Team of the Group Stage var ju fortfarande ute. Men det var lightning rounds, det var 100 kopack, 125 kopack och så vidare. Jag valde upp den för 24 000 FIFA points när det var 100 kopack lightning rounds. Jag hade min polare Linus här också. Jag satte upp dem hela timmen. Alla mina FIFA points var slut, vi fick ganska bra spelare. Men jag råkade radera klippet från kameran. Så jag är alltså bara kvar gameplayet och jag har kvar mitt ljud från mikrofonen. Så det jag kommer göra är att ni kommer få hänga med mig hela videon här med facecam och så vidare. Jag kanske lägger några kommentarer på vad som händer och sker. Men ni kommer alltid höra mig när jag pratar i gameplay, i packöppningen. Ni kommer alltid höra vad jag reagerade på just då. Så hoppas det är okej med er. Ni kanske tycker om det här lite bättre. Om ni tycker om det är bättre än att göra så här än en vanlig packöppning, så kan ni lämna en like och en kommentar på vad ni tycker. Men vi kliver rätt in. Och som jag sa, 24 000 FIFA points. Nu har klockan var typ 1:09 när jag började videon. Men vi kliver igång där. En minut tills förhoppningsvis 100 kopar. Klockan är 20:59. Exakt vad jag säger liksom. Vi är här en timme senare. Nu, men 24 000 FIFA points, jag var sjukt taggad på det här. Där har vi 100 kubak lightning rounds. Lightning rounds, första paketet. Jag har lagt in otroligt mycket FIFA points, jag vill ju ha tillbaka grejer nu i alla fall. Och det är nästan garanterat border varje gång man öppnar 100 kubak. Varann, det är bra. Här får vi varann, det är en otroligt bra start. Varann går vi för ungefär 30k ungefär ish. Det är en bra start enligt mig i varje fall. Det är inte 100k tillbaks. Men Bajy också. Det är inte heller 100k tillbaks. Han går också för ungefär 30k. Men det är bra för mig. Jag tycker det är bra med tanke på vad jag har fått för utdelning. Jag har fått in så otroligt mycket FIFA points. Det är bara fråga alla andra grabbar hur mycket jag har lagt in. Men jag har inte fått någon spelare värd över 250k. Andra paketet. Vad har vi någonting här då? Spanien. Thiago. Det där är extremt bra just nu. Thiago är 88 rated. Det är bra på grund av SBCs. Henry behöver 88-89 squads. Alla legender behöver över 88 rated spelare. Så det där var otroligt bra med Thiago faktiskt. Jag vet inte hur mycket han sålde för ungefär 50-60k. Tredje packet nu. Jag säger Linus sen i min polare som jag sa. Första Team of the Group Stage. Första Team of the Group Stage. Vem är det då? Argentina. Höger ytter. Rigoni. Sjukt tråkigt att packa en sån spelare. Jag har packat många till Group Stage och ingen har varit bra. Vi får dock en inform med samma pack. Vi kan discarda grejerna för 20k. Inte mer än så. Sen får vi discard på alla andra spelare för 30k ungefär. Så ungefär 30k på det här packet. Paket nummer 4 då. Vad får vi nu då? Ja, det är en vanlig border igen. Som jag sa, det är garanterat. Man ska inte bli glad ändå. Det är Tyskland. Det är som förra packöppningen. Kan man få noje? Exakt som jag sa. Kan inte få nojer. Alltså, jag vet att många, jag skämtar när jag säger att kan man få, ens få nojer. Jag skämtar ju när man säger det. Men det är liksom, hur många får nojer när man får ett tysk mål? Att det finns Horn, det finns Ter Stegen, det finns Färman och det finns någon mer. Och nojer, men man får liksom aldrig nojer. Där var det inte ens en border tror jag på det här paket. Men vad får vi nu då? Ja, det är en till vanlig border. Det är otroligt många vanliga borders. Jag tror det här kan vara Linus som är på paket. Ja, det är Linus som är på paket. Och hans första pack gav oss Jonas. Jag vet inte hur många gånger jag fått Jonas och sådär. Men vad får ni i packen? Har ni bra packluck i år? Min packluck i år är jätte dålig måste jag säga. Glöm inte att lämna like på videon. Lämna ni en like så får vi lätt en Team of the Group Stage nu. Kevin De Bruyne. Hörde ni? Lämna en like så får vi lätt en Team of the Group Stage Kevin De Bruyne. Men vi får en vanlig Team of the Group Stage. Nu börjar lämna en like ändå. Men vad är det för Team of the Group Stage då? Argentina, högerytter.
Rigoni igen. Jag har fått han två gånger nu alltså. Men det är inte över än. I packet, det var inget mer än så. Det är 47 000 point, eller pack kvar. Och vi har 10 000 points, alltså 5 pack kvar. Vad får vi nu? Vanlig border igen. Det kan vara Linus mot den här packet också. Det är det. Och Modric, 89 rated Modric. Sjukt, sjukt bra. Jag tror jag sålde han för 70k ungefär. Så det är sjukt nu med Modric, det var Linus som packade honom. För Fernandinho Costa, de gick inte för någonting på grund av att så många lightning rods och så vidare. Vi har 4 paket kvar. Vad får vi nu? Jag vet inte. Kan det vara en blå? Jag vet inte. Där har vi en blå. Men vem är det då? Vem är den blåa? Spanien, mittback. Ja. Jag har fått honom 4 gånger. Lorente har jag fått 4 gånger, exakt som jag säger. 4 gånger har jag fått honom. Vi får dock Salah och Gamero Mandanda i samma paket. Inte jättebra, det är inte. Vi har 3 paket kvar. Vad får vi nu då? Måste dricka lite. Vanlig border. Men vem kan det vara? Spanien. Högerback. Carvajal. Alltså grejen med Spanien, det finns 2 spelare som är bra. 3 kanske. Iniesta, Thiago, De Gea. Det är de. Piqué kanske också säljer för över 20k. Resten är skit. Men vad får vi nu då? Det är vårt näst sista pack tror jag. Vad får vi då? Det är Italien, det är målvakt, det är Juventus och det är Buffon. 2-9 ratad den här packöppningen. Vi får även 88 ratad Thiago, vi får Varane. Vi har fått 3 stycken blåa. Men det är inte över än. Vi har ett paket kvar, ett 100k pack kvar. Just det, vi får även Marquise i samma pack. Det är sjukt, sjukt bra. Men vi har ett paket kvar som är 100k pack. Sen är vi ett 45k pack kvar. Men vad får vi i det sista 100k packet? Avslutar vi bra. Det är en vanlig border. Men, vad är det för border? Ingen vet. Det är Holland, Centimit, Strootman. Jättedåligt avslut med 100 kopacker. Det är sån här pack man verkligen inte vill ha. Vi har 700 poäng kvar. Vi kan väl ta ett 45 kopack för att avsluta hela. Vi fick 3. Som jag sa, vi kan avsluta packåkning med ett 45 kopack. Vad får vi? Det är border. Men vad är det för spelare? Ska vi avsluta skitbra? Jag vet inte. Vi är Frankrike. Det är striker. Vem är det? Det är Arsenal. Och det är Lacazette! Let's go! Jag hade ingen aning, jag hade glömt bort att Lacazette var i Arsenal för fan. För jag brukar aldrig se honom i packs. Vad går Lacazette för? Otroligt bra avslut på den här packöppningen. För Lacazette går för över 100k. Lacazette är den bästa spelaren vi packar den här packöppningen. Det är jag sjukt nöjd med. Vi får Lacazette, vi får Modric, vi får Buffon, vi får Thiago, vi får 3 team of the group stage, vi får Varane. Så jag är ganska nöjd med den 24 000 FIFA points. Men sen kan man ha turen som oss att packa Lewandowski och så vidare. Det har inte jag. Vad tror ni? Kommer min tur vända under Team of the Year? Kommer jag kanske kunna packa en Team of the Year Ronaldo efter att elände den här året? Jag har lagt in över 200 000 FIFA points i år. Det är jättemycket pengar. Men jag är inte bitter ändå. Jag har ett sjukt bra lag som jag är väldigt nöjd med. Och vill ni se mer wagers och så vidare på min kanal, så får ni även kommentera det nedanför. Jag tror Ossar är sugen på att spela en wager. Kanske man kan utmana Frolle, Suno, Mapadax, Olle kanske tillbaka med FIFA. Vem vet? Ni får kommentera redan för om ni vill se mer wagers med mitt sjuka lag. För jag vill spela mer matcher med det här laget och försöka krossa någon i varje fall. Men vi lyckades få en hyfsat bra packöppning måste jag säga. Det är ändå 3 styckna Team of the Seasons och en Inform. Så 4 specialkort. Även 89 rated och 88 rated spelare. Så det är faktiskt bra i mina ögon. Och ja, det är onsdag nu. Jag kommer streama precis när jag stänger av den här inspelningen. Jag ska redigera lite snabbt. Bara så hoppas ni tycker det är kul att kolla på den här videon. Och tycker det är kul när jag streamar. Det är alltid så sjukt mycket folk inne när jag streamar. Vilket jag är otroligt tacksam för. Men jag måste verkligen ge en stor eloge till alla er som donerar och subbar. Det värmer verkligen i mitt hjärta att ni väljer att göra det till mig. Ni hjälper mig så otroligt mycket. Jag hoppas ni förstår att jag är tacksam och att ni hjälper så otroligt, otroligt mycket. Men tack så hemskt mycket för att ni kollade på den här videon. Lämna en like på den som jag sa tidigare. Skriv en fin kommentar om ni tycker om packöppning, om ni ser wagers, vem ni vet jag ska möta och så vidare. Skriv alla de kommentarerna. Glöm inte bort att följa mig på Instagram, Snapchat och Twitter. Annars var det så jättebra. Kolla in min andra kanal högst upp i beskrivningen. Ni är bäst. Vi syns imorgon igen. Ni är bäst. Vi hörs sen. Hej då! Snälla! Ge mig Ronaldo Team of the Group Stage. Jag förtjänar, alltså, jag har lagt in så jävla mycket pengar på det här spelet. Sista 50-packet nu. Kom igen nu. Sista packet. 1, 2, 3.
Let's go! Såja! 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 Oj, jävlar. Ah, fy fan. Såja! Bästa facket i år. Bästa facket i år!